Ja. Ja? Det där var det så mörkt det. Nu igen, det här jag sett, ja. Ja. Jag tänkte jag skulle öppna ett show här ikväll. Ja. Nu igen. Ska du det? Jag tänkte jag skulle öppna ett show, ja. Nej, väl? Jo då. Om. Vad ska det handla om? Nej, kanske så blir det bara mörd. Om kallan på vem? Ja, som står och sker i ett hörd. Det hela det startade i 63. Det är möjligt det är någon som husker det. Ja, det var artigt att de fick det till dem. Ja. Och vi kan ännu göra oss till dem. Ja, det är speciellt. Ja, det är ideellt. Det är traditionellt. Ja, det är kommersiellt. Vänt nu ett ögonblick. Ja, så ska du få så. Ja, här i natt så sätter jag gott och bo. Vad ska det handla om? Ska